jag tänkte att det bara skulle gå bra till museet. Jag tänkte att köpa på billiga. Nej, men jag gjorde det ändå. Under märket, in ingenting.
dig. Vi befinner oss på Henriksberg vid Mälarkanten. Terrängen slutar ner mot strandkanten. Här är jorden vid första anblick hård och sammanpackad. Och föroreningar har samlats i marken på grund av flera år av tidigare industriell aktivitet. Jordlager på jordlager har byggts upp under årens lopp. I det översta lagret pågår normalt en ständig nedbrytningsprocess av organiskt material som blir till mull. Det är naturens egen metod för att skapa en bördig jord. Asfalt, postglacial lera, urberg med ett tungt osammanhängande ytlager av morän. Ett underliggande lager av lera. En jättegryta. Resten är fyllning. Vi bestämde oss för att gå djupare ner och öppnade ett hål i början på året. Ett schakt i storleken av ett A4-papper som bitvis blivit över 2 meter djupt. Vi ville skapa ett historiskt dokument. Hus och tomter låg lagrade på varandra och lagren grävdes bort ett och ett. Till vår hjälp har vi haft de senaste arkeologiska metoderna. Forskare med markradar, jordborrar, magnetstrålningsmätare har bearbetat tusentals fakta om jordens innehåll. En ny sammansättning av tomten och föremål runt omkring har gjorts med laserteknik och specialutvecklade system. Mikroskopiska analyser har bland annat pollen som fastnat på föremålen har gett oss information om hur vegetationen såg ut. Och ur jordens innandöme letar vi efter tappade eller slängda föremål i markens förbultande rester av gator, hus och avfall för att ta reda på hur det var att leva här. Pusselbit läggs till pusselbit och i renderingar växer en animerad bild fram. Jag tror vi har fått en rätt tydlig bild av hur stadsområdet, som vi absolut inte haft tidigare, de arkeologiska fynden berättar om hur människor levde och verkade. Och denna nya kunskap har gett oss nya möjligheter att återskapa Henriksberg. Resultaten kommer att arkiveras och ställas ut i glasmontrar på Historiska museet. Och det är de här resterna i Henriksbergs så kallade kulturlager mellan ihoptrampade golv, tak, gator, sophögar från många generationer. Borta vid tomtgränsen så finns det större stenar och hål efter störar och stolphål. Det tyder på ett större komplex av byggnader. Människorna som har bott här har troligen fermenterat och bearbetat sina matrester. Vi tror att de har förvarat till någon slags lufttät behållare. På andra utgrävningsplatser har man också hittat hinkar i ett plastmaterial. Men vi är inte helt säkra på hur dessa används eller tillverkas. Somliga tror att det kan vara kopplade till hur avfallet har hanterats. Här
kan man se att vi är inne i en passage med mycket avfall. Lagren är omrörda och diffusa. Bananskal, vitlök, gul lök, morot som antagligen blivit riven. Kaffesump, tops, blad från en pelargon, kiwi, tepåsar med korta statements och truismer, mandarin, potatis, grönkål, äpple, torkad apelsin, lime, mynta, majs, en semmelbulle med ost och smör, tandpetare, tomat. Efter 70 000 fyndposter och tusentals mätningar i gropen är det alltså detta som kommer att ligga till grunden för den nya bilden av Henriksberg. Det man verkligen kan säga är att vi har kommit fram till efter att ha analyserat materialet är att vi ser en levande ornamentik utav att den enes avfall blir den andres mat. År av liv har på detta sätt skrivits in i platsen. Jordlager på jordlager har skapats från ett komplex väv mellan människor, större djur som råttor och rådjur, insekter, mikroorganismer, svampar och bergarter. Som ett randigt mönster, ett minne i jorden, en inskription.
stop, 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 not a logical clock. Stop, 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 biological clock. Stop, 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 not a logical clock. Planning to perform Pop Shots, my album, but due to gentrificational reasons, the songs has changed. So, for an example, the song Humiliate Me But First of All Respect Me became Urbanitén Me But First of All Locate Me. Psalm number 2, Sun-Bathing Lover. Planning households minimize our buttholes. Hey, you. Me? Yes, you. Yeah, what do you want? You know something? What? Listen to this. What? Smart planning households minimize our buttholes. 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 Psalm number 4. Local cafes can bring emotions. Local cafes can bring emotions.
Psalm number 5. Transportation is accessible. Are you? Psalm number 6. I want the perfect Sunday walk. Otherwise, we need to talk. I want the perfect Sunday walk. Otherwise, we need to talk. I want the perfect Sunday walk. Psalm number 7. Smaller spaces, larger living. What the fuck am I dreaming? Psalm number 8. What do you mean I have to choose? Psalm number 9. Your city's pulse is messing with my impulse. Psalm number 10. I am a cruising faggot in front of a real estate faggot. Maggot, sorry. Psalm number 11. I hate your estate, and I mean your real.
real. My name's your real. My name's your real. I hate your estate. And my name's your real. My name's your real. I mean your real. I hate your estate. And my name's your real. I mean your real. I mean your real. I hate your estate. And I mean your real. I mean your real. I mean your real. Psalm number 12, Urban Martyria. Psalm number 13. Don't help me, I am confused. Psalm number 14. I like my streets dirty. Hey, Paul, what do you actually like? What? Do you like boys? No, I like my streets. Like my streets dirty. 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 Dirty, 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 Psalm number 15, and the last one. I'm simply, simply gentrified.
unofficial after gathering som man kan komma på om man vill. Annars var det finito. Ni kan värma upp er där ni trivs bäst. Thank you.